Tjena, Peter Hansson här. Vi står vid en shippinggrin och du kanske, eller någon du känner, lider av det här hemska ordet chipgips. Man får ju knappt nämna det, men det är ju någonting hemskt som ibland smyger sig in i närspelet. Och jag tänkte vi skulle prata om olika sätt som man kan jobba för att förbättra sin chippning om man nu har problem med detta. Jag tänkte ta några enkla tips för att jobba med sitt närspel och få bort det här chipgipset om man nu har det problemet. Problemet kommer ju från att ofta att man kommer väldigt brant in. Försöker liksom mycket fokus på bollträffen, så det blir en brant infallsvinkel och härifrån måste ju kroppen backa ur och det blir ofta huggigt. Ni har säkert sett det någon gång. Backswingen blir kort, det blir brant och så blir det väldigt, väldigt hackigt och huggigt. Ibland har man till och med tur att det blir en hyfsad träff, men inte så ofta. Så att sättet att jobba på det här då och få bort det, det är ju att först och främst måste vi ju få klubban till att jobba närmare marken längre. Så den blir vidare in mot boll och därmed vidare igenom. Personligen tycker jag det är skönt att jobba på det här genom att ha en längre sving. Så jag använder vikten av klubban. Lång baksving, känner att klubban är nära marken länge. Och sen så jobbar jag på den där för att tillbaka bollträffen. Det blir en lite längre chip till att börja med. Men det är bara för att få tillbaka rytmen och tempot. Jobba fram den. Och sen efterhand, som det här blir bättre och bättre och bättre, då kan jag faktiskt korta ner svingen och bibehålla tempot. Behålla vidden, bibehålla tempot och börja slå jättefina chippar igen.